Ja men hur läggs Hans med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten video idag. Så yes, idag tänkte jag göra en tutorial på hur ni laddar ner SweetFX och hur ni använder SweetFX. Det är väldigt simpelt och jag har fått väldigt många frågor om det, så jag tänkte vi gör en video om det, vi gör en tutorial liksom. Så gör ni fett gärna tumma upp några videor om ni vill se mer tutorials på min YouTube-kanal, så vet ni helt enkelt. Så yes, först ska ni gå in på den här hemsidan, den här länken. Och den här länken kommer jag lämna i beskrivningen. Så det är bara att klicka på länken i beskrivningen så kommer ni direkt in hit. Så yes, det ni ska göra då, det är att klicka på download. Sen har vi då SweetFX här. Och sen så ska vi bara dra ut den på skrivbordet, så där. Nu har vi SweetFX här och ni måste ha WinRAR. Annars går det inte, tror jag inte. Så inte samma, vi ska gå in på Steam. Det här är lättast, så ni går in på CSGO här. Ni går in på Library, eller bibliotek, vad ni har på svenska, så heter det så. Sen så högerklickar ni på CSGO och ni klickar på Properties längst ner. Och sen så klickar ni på Local Files och sen Browse Local Files. Och jag har ju redan SweetFX, så ni ser ju måste säga SweetFX mappar och grejer. Men det ni behöver göra är att öppna upp den här SweetFX. Klicka på, vad fan händer nu? Klicka på Counter-Strike mappen här och sen så tar ni på allt det här och dra in här. Och sen ska ni klicka på OK eller vad det nu kommer fram. Så dra in allt det här från härifrån till bin. Då är det bara bam. Oj, ja, nej. Jag har redan, så jag behöver inte göra det. Och sen är det bara kryssa allting. Och just det, ha inte ert CS uppe medan ni gör det här. Så ni måste stänga ner CS innan. Nu ringer folk med. Ni måste stänga ner CS innan ni gör det här, för annars kommer det inte funka. Jag vet inte, det kan fucka upp och grejer. Så stäng ner CS innan ni drar in alla filer och grejer. Yes, sen är det bara kryssa när ni har dragit in allting. Och sen så går vi in på CS. Jag glömde säga att ni måste stänga Razer Synapse om ni har det, för annars kommer inte ert SweetFX fungera. Så har ni Razer Synapse så klicka på pilen ner i högra hörnet och quitta det liksom. Eller close eller vad det står. För det blockerar SweetFX så gör så att det inte fungerar helt enkelt. Men yes, det var bara det jag vill säga. Okej, så just nu har jag window mode för att ni ska kunna se mitt CS, för annars kommer inte det gå till. Som ni ser så är inte SweetFX igång. Det är liksom fortfarande grått och tråkigt. Och då kanske ni tänker, ja, funkar inte. Men nej, eller jo men ja. Ni ska in på video settings och sen ska ni gå här, multisampling någonting. Ni ska vara på known. Så apply och kolla nu. Bam. Nu har vi SweetFX, så ni såg ju skillnaden där. Mycket finare färger och allting. Och jag tycker det är lättare att se spelarna på CS och allt annat med SweetFX. Jag tycker det är, jag skulle inte kunna spela utan det. Så yes, så här enkelt var det. Snabbt och smidigt, jag vet. Om tutorialen var bra eller vad som helst, så glöm inte att gilla videoklippet, tumma upp videon och prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya. Om ni vill se fler tutorials eller CSGO videos här på min kanal. Allt från Fors TV idag och kväll ses vi i nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.